Hej och varmt välkomna till en podd om garn. Jag heter Stina och ni hittar mig på Instagram som bland barn och garn och på Ravelry och där heter jag också bland barn och garn. Jag är inte jätteaktiv men det kommer en bild då och då, kanske ett projekt då och då. Nu är vi inne i september och jag har inte filmat sedan juni. Livet har kommit emellan. Jag hoppas att ljudet är helt okej. Jag har inte suttit här inne och filmat tidigare. Eller jo, det har jag faktiskt. Det allra första avsnittet filmades i det här rummet. Men då satt jag vänd åt andra hållet. Och då hade vi en soffa här framför mig som jag satt i. Numera är det här Elvinas rum. Så det är lite leksaker, en garderob och här har vi en hylla och en spjälsäng. Och jag tycker som sagt inte om att städa så därför ser det ut som det gör. Och det lilla barnet klagar inte så då får det vara så. Jag ser att jag har inte världens bästa ljus men det får vi leva med helt enkelt. Och jag filmar alltid med telefonen och jag får inte till den så som jag vill. Den lutar liksom neråt vilket gör att jag filmas lite snett ovanifrån. Så vill jag egentligen ha telefonen och sen sänka allt. Men det får vara så här. Idag, jag ville podda och då tänker jag inte låta tekniken som strular få vara ett hinder helt enkelt. Det har gått, jag säger juni filmade jag sist. Juli, augusti, september är vi inne i 3 månader sedan sist. Livet har som sagt kommit emellan. Det har varit sommarlov, det har varit semester och så har jag börjat jobba. Då kan man ju tycka då att när det är sommarlov och semester så borde jag hinna sticka jättemycket. Lite mindre sen jag började jobba. Så då borde jag ha massor med färdiga projekt, men det har jag inte. Jag vet inte riktigt vad som händer, men när alla är hemma samtidigt så blir det massor med saker som ska göras. Och det blir mindre sticktid helt enkelt. Och som sagt, nu är jag inte föräldraledig längre utan jag jobbar och då blir det också lite mindre sticktid. Men det roliga är på mitt nya jobb. När jag kom in, för jag jobbade 2 dagar i juni. Och då hinner jag lagom komma in så ska det vara liksom, ja, all personal samlas i typ en aula, fast det heter inte så. Det heter auditoriet tror jag, jag kan inte riktigt uttala det. Men i alla fall, då när jag kommer in, jag har stickning med mig för jag vet att vi ska sitta där ett tag. Och så ser jag liksom längst upp, där sitter en till som stickar. Och då tänker jag, gud vad skönt, jag kan ta upp min stickning utan att det liksom kommer vara något konstigt. Och jag tycker att jag känner igen hon som sitter med stickningen. Men tänker inte så mycket mer på det. Jag tänker att jag får väl veta sen vem det är. Så jag tar upp min stickning och lagom när jag börjar sticka så känner jag någon som kommer bakom mig. Men hej! Visst är du Sofias syster? Jaha, säger jag. Och då är det ju precis hon som sitter och stickar. Det visar sig att hon och min ena syster har då tidigare jobbat tillsammans. Och vid ett tillfälle så har jag träffat henne. Så det förklarar ju varför jag tyckte att hon såg bekant ut och varför hon kände igen mig. Men hon var lite snabbare på att placera mig. Så det var bra. Så jag har börjat ett nytt jobb där det är okej att sticka. Det är 2 stickorskor till på jobbet. Så vi kan sticka ibland tillsammans. Och då var det så kul för jag har en polykofta där jag har lagt till en fläta i ryggen. Nu har jag inte den med mig här. Men den hade jag på mig kanske första eller andra dagen när jag började jobba i augusti. Och då den ena stickerskan säger direkt att har du en Kristinehamn? Och jag kan svara nej det är en poly och så har jag lagt till en fläta. Och vi förstod bara liksom vad den andra menade. De andra de hade ju inte fattat någonting. En Kristinehamn var då liksom. Så det var väldigt roligt. Ja, nu ska vi börja då. Med färdiga projekt, pågående projekt och lite vad jag har gjort sen sist. Ja, jag skulle ju som sagt kunna haft en massa projekt, men det har jag inte. Jag har startat fler projekt än vad jag har avslutat. Jag har några små färdiga projekt. Det var väldigt skönt att sitta här. Jag har en sån här IKEA-hylla framför mig. Förut hette den Expedit, numera heter den Kallax. Så där har jag liksom stoppat in fötterna så jag sitter så här lite skönt och bakåtlutat. Vi börjar med en mössa, en svall och den här var jätterolig att sticka.
Jag har gjort mudden betydligt längre. Den ska egentligen vikas 2 var. Men jag är så frusen om öronen så jag gjorde den extra lång och viker den 3 var. Garnet är White Gum Wool, tror jag den heter. Köpt av Rose Hip Knits. Jag tror att hennes Etsy-butik heter Rose Hip Island. Ett GK-garn. Och jag hittar inte lappen så jag kommer inte ihåg vad färgen heter. Men den är helt underbart fin. Jag har inte blockat den än. Men jag hoppas att den växer i blockningen. För jag har följt mönstret till punkt och pricka förutom en längre resår. Och jag tycker inte att jag har något gigantiskt huvud även om det inte är litet. Men den är jättetajt på mig. Det är liksom nästan så jag känner att den här kommer krypa uppåt. Skulle jag sticka den igen? Nu kommer jag inte ihåg vad jag hade för storlek på stickor, men enligt mönstret. Det är The Western Sisters som har gjort mönstret. Jättebra skrivet mönster så. Men om jag skulle göra den igen, då skulle jag nog lägga till ytterligare en fläta. För den är verkligen, alltså den är jättetrång. Om den inte töjer ut sig så är risken stor att den kommer att hamna på ett barn istället för mig. Vilket, så ser jag inte. Ja, ni ser, jag får lite ränder i pannan och då har jag inte ens haft på mig den särskilt länge. Det skulle vara väldigt synd för mig att behöva ge den till ett barn för jag tycker att den är så otroligt fin. Garnet är helt underbart. Jag har inte köpt jättemycket garn från Rose Hip Island. Men där jag har köpt, alltså det är ju helt otroligt underbart det garnet. Jag kan varmt rekommendera det. Och mössan är jättefin. Kommer garanterat att värma jättebra. Min plan är att när jag blöter den så kommer jag att sätta den på min sambos huvud så att han får töja ut den lite. Och så här blir den upp till. Så ja, jag hoppas att den kommer att passa så småningom. Sen har jag gjort klart min variant av Rut Regnbåge från Tant Ultus. Jag har egentligen bara tagit det här rutmönstret därifrån. Här uppe i resåren har jag gjort en fläta och den flätan hittar man i mönstret Haga Nygata av, nu kommer jag inte ihåg, hon heter Eddie. Men jag kommer inte ihåg vad hon heter på Ravelry, men det är något liknande. Men Haga Nygata hittar mönstret. Det är den flätan. Och sen så är det Rut Regnbåge mönstret här, men inte under foten. Där har jag gjort varannan. Garnet är från Opal, båda två. Jag har inte kvar banderollerna. Jag har blivit så jäkla slarvig med sånt här. Alltså, eller slarvig och slarvig, jag slänger dem. För jag orkar inte se dem liggandes. Och jag har liksom, förut hade jag det här påsen till det här projektet och den till den. Och nu blandas det liksom. Så då hamnar de här banderollerna lite överallt. Och då slänger dem, för jag orkar inte se dem ligga. Men ja, jag vet att det är Opal båda två. Och båda två är klara. Sitter jättebra på foten. Och det här kan jag varmt rekommendera om man liksom har alltså ett randigt garn, men man vill ändå inte ha det helt randigt. Att sticka något flerfärgat av det. För det blir liksom, vad ska man säga? Det blir inte lika kaosrandigt, men det blir ändå randigt. Och jag får ju inte alls lika många trådar att fästa som om jag hade använt en massa olika färger som man egentligen ska. Jag tror det är 3 sådana här partier. Sen ska man byta färg enligt mönstret. Och då får man rätt många trådar att fästa. Det fick inte jag. Hälen är förkortad varv. Syns inte så bra där. Men det är min absoluta favorit här. Jag gör den jämnt. Sen har jag ett par sockor till. Och här vet jag att jag en gång i tiden har visat banderollen i ett tidigare avsnitt. Ursäkta mig. Det här är... Ja... Patterns Croy, kan det vara det, garnet? Säger jag fel så vet jag att det kommer komma en rättelse bland kommentarerna. Min ena syster var i USA i våras. Och då köpte hon ett garn till mig.
Både garn som jag fick i present och som jag fick betala för själv, såklart. Hälen är också förkortad varv. De här är inte till mig, de är till min dotter, den stora barnet. Jag har storlek cirkus 38, ibland 39 på skor. Hon har numera 37, så jag kan faktiskt ha de här också om jag vill. Så nästa sommar, då kommer alltså vi att kunna långbyta skor, tänker jag. Och det är bra. Och till vintern efter så kommer hon då behöva nya vinterskor. De kan ju jag sen ärva. Också jättebra. Men de är klara. Helt vanliga slätstickade. Och det här var lite tjockare. Jag brukar ofta sticka i fingering weight. Som de, 400 meter på 100 gram. Det här var sport weight, vill jag minnas. Ungefär 300 meter på 100 gram. Så här, stickor 2,25. På det enfärgade, eller flerfärgade 2,5. Här stickor 2,75. Sen har jag äntligen stickat färdigt mina visborg. Och nu har jag kvar banderollen. Det heter Dandelion Yarns och det heter Katie Fingering. Och det här fick jag, hon hade en liten garnklubb för några år sedan. Så jag tror hon släppte, dagen innan jul fick man gå in och boka och betala. Nu har jag en massa sytrådar här och det ska jag inte ha. Så. Och då fick jag de här i alla fall. Och jag gillar att jag har gjort dem spegelvända. Man fick 50 gram av varje härva. Så då blev det så här så att garnet skulle räcka ordentligt. Och de här, det är Visborg av Erika Åberg. Finns med i en bok som ligger i ett annat rum här i huset. Som jag inte tänker gå och hämta nu. Men det har jag visat förut i alla fall. Kan det vara sticka vantas? Nej, det heter inte sticka vantas och går lite till. Eller kanske. Ja, Erika Åberg i alla fall. Och mönstret heter Visborg sockor. Och jag läste ju inte mönstret ordentligt första gången, så då stickade jag alltså flerförstickning, och så ska det inte vara, utan det är lyfta maskor. Och då kom jag fram till sen att garnet skulle inte räcka då. Så då repade jag upp och gjorde om. Och nu är de klara. Klara att användas. De är supersköna. Jag har inte använt dem helt, men jag har provat dem. Och nu i somras när jag fyllde år så fick jag sockblockare. Som jag hade tänkt till nu hade jag kunnat haft de här på sockblockarna och visat dem lite finare. Men jag tänkte inte till utan jag plockade bara snabbt fram där jag ville ha, för jag tänkte att nu ska jag podda. Och sockblockarna ligger kvar då i ett annat rum tillsammans med boken. Men jag tror att ni klarar er ändå. Och de här små projekten, fyra projekt, så fyra projekt är faktiskt rätt bra för att vara mig, men de är ju rätt små, men de är klara. Och då kan vi komma till bingo, för det har inte jag visat på jättelänge, men jag har faktiskt bingo här, så, och jag har bingo här, så, sen har jag liksom påbörjat allting. Och jag skulle så gärna vilja ha allting klart innan syfestivalen i slutet av oktober. Men det kommer jag inte att hinna. Jag tänker lite där, Tias bod, hon kör ju lite en halvtimme om dagen på vissa projekt. Och det är min plan också. För er som inte minns här, så min plan från början var att de här, där skulle jag ha garn till allt. Här fick jag då komplettera garn. Alltså om jag fick bingo så fick jag köpa och komplettera där. Och när allt var klart och jag kom dit, då fick jag tokhandla. Nu har jag redan fått bingo här. Och det har jag fått utan att behöva köpa garn. För då har jag tagit de här rutorna, alltså om jag har börjat sticka på någonting så där jag har allt garn hemma, då kan jag fylla i de här istället. Och lika så här också. Så jag kanske liksom fixar hela den här utan att behöva köpa nytt garn. Det vore roligt. Men som sagt, mitt mål är att allt utom den och den ska vara klar innan syfestivalen. Alltså tre projekt. Och syfestivalen i Stockholm är sista helgen i oktober. Så jag borde ju hinna. Men som sagt, livet kommer emellan och
jag jobbar. Men däremot ska jag ta med en stickning som jag har ligger på jobbet så jag alltid kan sticka på rasten, för det glömmer jag jämt. Nu tar vi den här högen med pågående projekt. Eller först kan jag visa det här. För några år sedan, kanske 3 måste det vara, för jag är inte gravid, köpte jag färg på fårfesten i Kil för att färga garn. Nu har jag äntligen gjort det. Och det här är 2 härvor med sockgarn som jag köpte för jättelänge sedan. Som jag en gång har färg, eller 2 gånger har färgat med jäjabba kallfärg. Och det har blivit jättefult. Nu blev det lite finare. Det kanske liksom inte är några wow-färger. Nu har jag ingen förebild, men alltså de är ju så mycket, mycket finare än innan. Så det är grönt och svart var jag blandade i ordning. Och här ska det få finnas lite svarta fläckar också. Det var väldigt kul att färga i alla fall. Och man såg liksom tydligt ett resultat. Så det här ska jag göra mer av. Inte just nu dock. Det var väldigt kul. Plingar det på dörren, men någon annan får öppna. Nu kör vi här. Pågående projekt. Det är lite fler än vad jag egentligen skulle vilja ha. Men jag har haft en så här. Jag vill bara lägga upp och lägga upp och lägga upp. Och så sticker jag lite här och lite där. Och så blir det fel, så repar jag upp. Och så blir ingenting klart. Det här är i alla fall prickiga koftan. Den här pratade om tidigare. Det finns massor med felstickningar i oket. Men det lilla barnet kommer inte att bry sig. Mönstret finns i ett litet häfte som heter Sticka till barn på stickor 3,5 eller något sånt. Jag kan vara lite kritisk till mönstret, för man ska sticka den fram och tillbaka över oket. Det är inte jag, utan jag la helt enkelt till lite masker och så kommer jag att klippa upp den. Ärmarna är kvar. Och sen kanter. Jag har liksom någonting sådär att när jag liksom... När ett moment blir klart så har jag så lätt att lägga ifrån mig den och sen så blir det liksom på paus. Så när oket är klart och man ska dela av för ärmar, då är det lätt att mina projekt pausas. Och som här, när jag ska plocka upp för ärmarna, då är det lätt att det pausas. Sen när jag ska göra alla kanter är det lätt att det pausas. Och sen när jag ska klippa så är det också lätt att det pausas. Men, sånt är livet. Garnet är silk, bomull och ull. Den ena färgen heter i alla fall C16, den andra tror jag heter C21. Det här är garn som blev över efter Robbans tröja som han fick i julklapp. Ärmar är kvar, kanter är kvar, sy och klippa, fixa knappar. Det är lite småplock kvar, men bara jag väl sätter mig med den här så vet jag att då kommer den att bli klar rätt så snabbt. Och det här projektet tror inte jag att ni har sett. Jag har haft en massa Campus 3-trådiga ullgarn som jag inte riktigt har vetat vad jag ska göra med. Jag försökte sticka ett par ullbyxor, men de blev på tok för stora, så de har jag repat upp. Nu har jag stickat en gigantisk tröja. Ärmarna är på gång. Min plan var att det här turkosa garnet skulle räcka. Jag har inte gjort någon provlapp. Men det turkosa garnet räckte inte. Då tänkte jag att då räcker det med det här mörkgrå. Det insåg jag att det skulle inte räcka. Så då har jag ljusgrått. Och jag kommer få skärma med ljusgrått på ärmarna också. Det här är det mörkgrå jag har kvar. Och det är en bra bit kvar på ärmarna. Så då kommer jag få köra den här mellangrå. Som jag hade längst ner på mudden. Jag tror inte den räcker heller. Så då har jag lite grönt som jag tänker att jag får avsluta med. Min plan med den här, utan att ha gjort någon provlapp, är att jag ska valka den i tvättmaskinen så att den kommer att passa Elvina sen. Den kanske blir för stor, då får hon växa i den. Blir den för liten får jag ge bort den. Men den är alltså så här lång. Jag läste någonstans att Campus ullgarn krymper med ungefär 30% på längden och 10% på bredden. Jag har dock ingen aning om hur varmt vederbörande tvättades in i eller så. Men det är lite det jag har utgått ifrån.
Så ja, jag hoppas den blir bra. Vi får se. Det är den här som är just nu min halvtimmes om dagen. Men det funkar inte riktigt på en halvtimme. Det här gråa, det är ungefär vad jag har stickat på den här veckan. Idag är det söndag. Sen har jag stickat lite på andra projekt också. Men när familjen inte samarbetar med mig, då blir det inte så mycket egentligen. Mer sticktid till mamman. Men den är väldigt kul att sticka på. Eller, ja, det är den. Och ja, den kommer vara väldigt, det kommer vara kul att se slutresultatet, känner jag. Vad det liksom blir. Kommer det att funka eller blir det bara en ullklump som åker i soporna? Jag hoppas den kommer funka. Sen här har vi en riktig långkörare. Nämligen Ulli. Och jag fick frågan för ett tag sedan vart jag hittat mönstret. Och den finns på Ravelry. Jag vet inte om den gjorde den när jag köpte den eller inte. Jag köpte den för flera år sedan på fårfesten i Kil här för mig. Men här har vi Ulli. Ulli stickas i Supersoft. Färgen Pebble. Stickor enligt mönstret. Just nu är det stickor 2. Nu har jag faktiskt, hör och häpna, tagit av för ärmar. Den känns dock väldigt, väldigt stor. Jag har stickat en sån här liten snutt under ärmen. Jag ska sticka 1 eller 2 centimeter till, sen ska jag faktiskt prova den här. Men den har jag haft med på jobbet på föreläsningar. Då är den väldigt, väldigt bra. Men jag har tappat en maska som jag fångat upp på ett garn. Som jag behöver peta ner med hjälp av virknål. Men jag vet inte om jag ska peta ner den eller om jag ska ha en maska färre. Den känns väldigt stor, så då tänker jag att du gör det väl ingenting om jag har råkat missat en maska. Men då behöver jag ju på något sätt fästa in den på insidan. Därför har den pausats lite. Och den ser ju inte mycket för världen ut just nu. Men nu har jag kommit en liten bit på den i alla fall. Men det här, den är kanske klar om 3, 4, 5 år kanske. På sin höjd. Den får ta tid. Nu vet jag knappt vad jag har i mina påsar, känner jag. Här har vi en halskrage som heter Rose Candy. Vi ska se om jag kan ta på mig den. Just nu ser den lite sned ut. Det ska den ju inte vara sen. Men så här ser den ut än så länge. Den här är väldigt rolig att sticka. Bara rätstickning. Vilket man kanske kan tycka låter lite tråkigt. Men den började liksom med att man stickade som en triangel. Och sen nu stickar jag, vad ska man säga, som ena sidan av triangeln. Och sen ska man sticka andra sidan. Ja. Mönstret finns på Ravelry och den heter Spring Candy. Jag blir lite osäker. Rose Candy. Det kanske jag sa först. Rose Candy heter den. Jag kommer inte ihåg vem som gjort mönstret. Men finns på Ravelry. Den är väldigt rolig. Man liksom vänder på ett sätt som jag inte har gjort tidigare. Garnet är... Nu har jag kanske slängt bland rollerna. Men det är från Moods of Color och heter Samba och är ett DK-garn. Jag är lite osäker på om det här grågarnet kommer räcka. Enligt mönstret ska det göra det. Men den verkar äta garn. Men om det här garnet inte räcker så har jag en liten snutt kvar efter svall. Och det är ungefär lika många meter per 100 gram. Inte riktigt samma färg. Den här är lite ljusare. Men jag tänker att då får jag väl liksom köra varannan rand med den här och varannan rand med den med den. Den här är väldigt rolig. Den här har fått mycket kärlek. Så. Ja. Det är egentligen den här och sen den koftan som jag ska valka i maskin. Det är egentligen det som jag har stickat på. Så. Eller jag har stickat svall också. Men. Ja. Just nu är det här som jag stickar mest på. Och så ramlar alltihopa. Så. Nu ska jag visa något som jag stickade en hel del på semestern. Men som jag sen kom av mig med helt och hållet. Den blev jättetråkig.
Och det är nog lite för att jag insåg att den skulle inte bli klar medan det var varmt. Och det är linne, det är en sommartopp. Men ja, någon gång ska det här bli min halvtimme om dagen också. Det är min Main Street som jag har stickat på ett tag. Hela kroppen är klar. Jag håller på och stickar upp. Ja, fram eller bak tycker jag, kommer inte ihåg vilket. Men något utav det. Och det var det här, alltså jag gillar ju inte när kläder stickas nerifrån och upp. Jag vill ha uppifrån och ner så jag kan mäta så jag vet att det blir bra. För jag är jätteosäker på den här. Den var liksom helt gigantisk efter spetsen så jag minskade jättemycket för jag vill inte göra om spetsen. Ja, vi får se om den blir bra. Annars får jag ge bort den. Garnet är Kalinka från Karin Öberg. Jag har, åh. Mitt läppsyl som jag har letat efter. Ja. Stickorna är 3,5 och det är väl det här som gör att jag vill göra klart den här. För jag vill ha de här stickorna till ett annat projekt. Och jag har som regel att jag får inte ta loss stickor ur pågående projekt. Det är liksom ajabaja. Så när valkakoftan är klar och när prickkoftan är klar, då ska jag ta tag i denna. Det är min plan. Och det är inte alls mycket kvar. Alltså jag är väl här någonstans på framstycket. Så det är liksom den lilla biten upp och samma bit upp i ryggen. Och sen lite varv vid ärmhålen och halskanten. Alltså, ja. Inte jättemånga timmar kvar på den egentligen. Här låg ett par barnstrumpor också. Men i och med att det inte är säsong för den nu så känns den väldigt tråkig. Och det gör att då hamnar den liksom vid sidan av. Medan den här känns lite mer akut för det lilla barnet har tröjor men ingen som är lagom i storlek. Här har vi lite annat spännande. Oj, vad här. Titta, en hundralapp mitt i allt. Det var ju lite intressant. Här har vi ett par sockor. En 5 krona. Shit, vad bra med stickpåsar som man hittar pengar i. Och de här har jag visat förut. Men jag har kanske kommit lite längre. De har inte stickats jättemycket på. Men jag gillar garnet. Jag gillar det här spräckliga. Det är Jawool. Langyarns. Här hade jag banderollerna i rätt påse. Här har vi Langyarns Jawool Superwash. Och färgen heter så mycket som 514. Och det jag gillar med de här, det är ju att man får med en liten extra trådrulle att sätta i hälen. Jag kommer även att försöka sprida ut dem lite mitt under foten och vid tån, för det är där mina sockor går sönder. Extremt ovanligt att jag har sönder dem vid hälen, utan det är framme under, vad ska man säga, den yttre trampdynan. Där brukar mina gå sönder. Den här är min plan att den ska flytta till jobbet och vara lite raststickning. Sen har jag här, jättelänge sedan jag började, men jag har knappt stickat på den som ni kanske ser. Bara lite mudd och det är för att jag vet inte riktigt vad jag ska sticka. Jag är lite sugen på ett par Odensock som finns på Ravelry, jag tror att det är Vicky Vira som har designat. Men jag är inte helt säker. Så då liksom vet jag inte riktigt varför jag la upp dem från första början. Och det gjorde jag för att jag ville börja med det här fina garn som är från Tant Kofta. Trekking Tweed. Har legat i mitt skåp i flera år. Och nu börjar jag. Men det blir nog ett par Odensock. Men jag har en del pågående projekt. Och Oden tror jag kräver lite tankeverksamhet. Så då pausas den liksom så länge. Tills jag har tid att tänka. Här, ett nytt startat projekt som jag stickade på typ en helg och sen så pausades det. Det är så här, jag blir så trött på mig själv. Jag startar, stickar lite grann och sen så liksom bara pausas det. Så nu är min plan att jag inte ska lägga upp någonting nytt innan syfestivalen utan bara sticka färdigt. Vi får se hur det går, kanske. Det här är koftan Kuling i alla fall. Samma designer som Ulli. Finns på Ravelry.
Jag stickar i Supersoft, 2 trådar, stickor 4. Och jag kommer inte ihåg vad den här färgen heter, men den är liksom så här blå, kanske lite med grå inslag. För ett tag sedan så la jag upp en bild på Instagram på pågående projekt. Blått, grått, blått, grått, blått, grått, blått, grått. Och så har det varit nu när jag har visat också. Det är väldigt mycket blått och det är väldigt mycket grått. Det är fint helt enkelt. Det roliga är nu att jag kommer inte ens ihåg vilken storlek jag la upp. Men det bästa är att den stickas ju uppifrån och ner. Vilket gör att jag kan prova. Här lite. Så jag kan prova mig fram. Och liksom bara sticka en perfekt kofta till just mig. Nu hittar jag etiketten till garnet på min Rose Candy. Samba Very Turquoise. Den grå kommer jag inte ihåg vad den heter. Men det är i alla fall 210 meter på 100 gram. Så DK. Och sen har jag ett till pågående projekt men som ska repas. Därför har jag sparat det för att jag skulle visa det för er. Den här la jag upp i maj, juni någon gång. Jag vet att jag stickade på den jättemycket när jag och Elisia åkte till Skåne för att rida. Och det var jätteroligt. Från det ena till det andra. Vi vann en liten ridtur i Skåne av alla ställen. Så vi åkte dit och red och det var havflingor, hästar, massa fuxar, alla färgen fux typ. Och de var så roliga och det var så kul att rida i skogen. Jag red ju massor som barn och sen slutade jag. Och sen för ett år sedan ungefär började jag på ridskola, men nu fick jag rida ut i skogen. Och det går så fort och det är så kul. Jag älskar när det går fort. Fort ska det gå och högt ska det hoppas. Men det här är en sommarkofta. Det kommer upp sommarkoftor på Instagram och på Facebook och alla är så nöjda och jag är så missnöjd. Den är jättestor, den bubblar jättemycket och jag vet inte om jag tycker att båden är särskilt fin heller. Det är liksom, den jag är nöjd med det är egentligen färgerna och garnet, men liksom inte alls med resten. Så den kommer jag att repa upp. Det som är jättefint som jag ska ta med mig till någon annan kofta jag gör någon gång. Det är alltså den här lettiska flätan. Helt underbart fin. Men jag har en plan för garnet. Det här lilaaktiga kommer någon gång att använda sin loppa. Det här grå ska bli en hästtröja till Elisia. Jag ska bara köpa lite mörkgrått så att jag kan göra en fin mönsterstickning till henne. Men den koftan får ni se när jag börjar på den. Så, frog it, repa, bort. Så nu har jag visat 4 klara projekt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pågående projekt och ett projekt som ska repas. Och här har vi från, vad heter företaget? Camillas Design. Hon hade någon tävling i våras och jag vann. Då blev jag jätteglad. Så jag fick ett vattenmelontyg. Superfint. Min plan är att det här ska bli en klänning eller tunika och ett par byxor till Elvina. Och det är lite somrigt. Så jag tänker att hon får det i 2-årspresent. Hon fyller i maj, det är september. Jag har gott om tid på mig att sy. Men det skulle inte förvåna mig att jag sitter liksom 2 kvällar innan och bara tog syr på maskinen. Det är lite typiskt mig. Men 1 meter vann jag i alla fall. Och jag blev jätteglad. Så. Nu har jag glömt en grej. Jag ska gå och hämta. Sitt still. Nej, kolla. Jag hade inte glömt den. Den stod bredvid mig. I somras var vi på semester. Vi lånade mina föräldrars husvagn. Åkte iväg några dagar till Västervik. Och då lyckades vi pricka in så att det var bara fint väder. Så det enda vi gjorde då det var att vi låg på stranden och var på campingen. Det var 3:e gången vi var i Västervik. Så vi har ju liksom... Vi har åkt in och sett lite av stan då och då. Så nu var vi bara på campingen. Det har hamnat en massa andra grejer här i påsen. En tiger. Prinsessa. Hon satt. Livet med familj.
Nej, vi åkte till Gotland sen och var där en vecka. Jag var på Gotland något år när jag var liten. Jag tror att jag var 5 år kanske. Ja. Och då bodde vi i tält. Nu bodde vi i husen. Det jag minns då när jag var 5 år, det är Pippihuset och minigolfbanan. Så när vi åkte till Gotland nu så har vi åkt till Pippihuset och till minigolfbanan. Pippihuset var så likt. Minigolfbanan vet jag inte ens om vi åkte till samma. Men det var väldigt kul att spela minigolf. Jag besökte 3 affärer som säljer garn. Jag besökte inget spinneri eller så. Alltså det är bara jag i familjen som tycker det här med garn är roligt. De andra står ju mest utanför och suckar. Men jag gick till någon garnaffär och där hade de garn från Stenkyrka ullspinneri. Det här är inte alls min typ av garn. Det sticks som bara den. Men jag har en syster som stickar som inte är så känslig. Så den här ska hon få som tack för att hon var med och tog hand om kaninerna. Vi har 3 stycken när vi var borta. Varsågod Sofia. Sen här i har jag faktiskt 2 grejer, men jag kommer bara visa den ena. För det andra är en överraskning. Och det här köpte jag i butiken Kvinnfolki. Hantverk från Gotland. Och det är kvinnor från Gotland som säljer sitt hantverk. Jag köpte en ullboxen. Det här tyckte jag var lite roligt. Och jag vill minnas, jag är precis här. Färg 012. 100% ull. Och det är 400 meter på 100 gram. Och det här, alltså det är också lite sticksigt. Det är liksom inte så att jag kommer kunna ha det som en sjal eller ens en mössa. Men jag tänker det kanske kan vara del i en kofta. Sen har inte jag funderat så mycket mer på det. Men han fick med lite beskrivningar. Men då är det ju som sagt på axelvärmare för vardag och fest. Snurrig halsduk. Handledsvärmare. Och fransig halsduk. Och alltså till halsen, det går liksom bort. Det kommer inte jag kunna ha. Men däremot kanske vantar. Eller en tröja. Jag tänker om jag hittar något annat grått garn så kan jag liksom randa det på något sätt. Ja, vi får se. Någonting ska det bli. Jag tänker jag kan inte åka från Gotland utan att köpa med mig garn till mig själv. Men jag och Gotlandsullen är inte riktigt kompisar. Det kanske blir det en dag, men vi är det inte riktigt än. Men den här var så fin så jag vet inte vad jag ska ha. Och min plan är som sagt, ja, antingen för att bli vantar eller så kommer jag att blanda upp det med någonting annat. Men det blir nog bra till slut. Någon gång. Så, das was alles. Det var allt för mig. Jag funderar på om det var någonting annat jag skulle säga, men jag tror inte det. Alltid när jag liksom slutar filma så kommer jag på att just det, det skulle jag ha tagit med och det skulle jag ha tagit med och det och det och det. Men jag tänker då får väl det komma med någon annan gång. Nu får ni ha det så bra. Hejdå!